Ja, tjena, det är Mattias, Explore Fitness. Idag tänkte vi skulle prata om ett nytt, eller vi köpte in några nya här. Bosebollar. Jag vet inte om det kallas Bose när det inte är originalet, men det är Bose Size Utility eller Bose Size App. Jag är inte riktigt hundra på vilket, ja, båda har jag hört. Det innebär att du kan använda båda sidorna. Du kan ha den mjuka sidan neråt, blir som en balansbräda, och du kan ha den mjuka sidan uppåt. Det blir också som en balansbräda, fast man är mer fast där. Jag tänkte att vi börjar med lite övningar när vi har den mjuka sidan neråt. Faktiskt enklaste sättet att ta sig upp på den här, om man ska stå med båda fötterna på, är att hoppa upp. Ska man gå upp, då kan man ju gå ner med ena sidan och sen komma upp med den andra. Så går det också. Och har man stora problem med det här, så kan man ju ha någonting att hålla i, en stolpe eller någonting sånt. Här kan man ju stå och jobba benböj. Eventuellt att man har en extra vikt, jobba benböj och så upp ovanför huvudet. Ju högre upp vikten är, desto krångligare är det att hålla balansen och bålen på att jobba. Man kan jobba lite grann, bara sida till sida. Är man nyss kommit igång efter en skada, kan det vara bara rörligheten i foten lite grann man behöver jobba med. Och lite fram och bak. Så det finns lite olika varianter där. Själv använder jag den mest på ett ben. Och man kan ju då bara gå upp, upp. Eller om man vill ha lite utmaning, så hoppar man upp, hittar balansen. Och vill man ha ännu mer utmaning, så står man på ett ben och hoppar upp och landar på ett ben. Härifrån så kan man ju jobba med benet fram. Sida, bak, bakom. En liten benböj. En rätt skön övning där man får jobba lite olika riktningar. Man kan också använda huvudet och synen. Att kolla upp, det är genast lite svårare. Kolla jag åt sida till sida, det är genast lite svårare. Blundar jag, så blir det också lite svårare. Håller jag händerna in till kroppen, blir det också svårare. Alla de grejerna. Man kan ju ta med sig en vikt upp. Och jobba draken, det vill säga kommer fram och sen upp ovanför huvudet. Och ju högre upp vikten är, desto mer balansträning blir det och båda får jobba. Du kan ha en vikt eller ingenting, jobba lite grann sida till sida. Du kan jobba snett och sen upp i en rotation. Så det är bara, det är precis vanliga balansövningar som man lika bra kan göra på golvet som att göra på den här. Om vi vänder på den, så har vi ju samma övningar du kan göra. Du kan jobba benböj i olika där. I seniorgruppen som jag har, där brukar vi jobba med att ha ringar, så att de får lite balanshjälp, men det blir ändå aktivitet i foten. Och där brukar vi kanske göra att de gör utfall, antingen med foten i eller balans i enbensknäböj. Här kan du också jobba med foten framåt så att det blir en pistol squat. Och just när du har ringarna här, så har du ju hjälp med att de kan hjälpa dig att komma upp, och har du problem med rörligheten, så får du lite hjälp att inte ramla bakåt. Här går det också en fördel med den här, om man nu ska träna på till exempel pistol squat. Det är att du kan sätta foten rätt långt fram. Då krävs det inte lika mycket rörlighet i fotlederna att komma ner i en pistol squat. Plus att du får träna lite balans. Och så att man kan hålla i någonting, eller så kör man den utan att hålla i. Är det någon som är tusen i årgrupp eller att man precis har kommit igång efter en skada i fotled eller knä, så kanske det bara räcker att upp och gå på den. Man kan gå över också. Man kan gå åt sidan. Vill man ha lite flås, så kan man ju jobba benböj, hopp upp, benböj, hoppning, benböj.
Böj upp. Blir det lite balans. Bålen får jobba lite grann när vi landar här uppe. Vi har också de här hoppen över. Benböj. Hopp. Hopp. Det är också lite flås. Vi får jobba lite från sida till sida. Man kan jobba med lite grann med lite explosiva rörelser. Man kommer fram, trycker ifrån. Och det kan man ju göra då lite med längre avstånd. Man får ta i lite mer och trycka ifrån. Går ju också att lägga till en extra vikt där. Funkar också att göra åt sidan. Är man väldigt tung och så kan man sätta den här mot en vägg så att den inte glider. Nu tror jag inte den här glider för mig. Jag är inte så tung och har inte så jättemycket vikt. Men härifrån kan man hoppa in och trycka ifrån. Och har man då lite extra vikt så blir det rätt tufft där för höften. Så den gillar jag en bra övning att jobba med. Så där hade vi lite saker som ni kan använda den här bosun till. Benövningar, sen finns det axelövningar och magövningar som man kan jobba och ryggövningar. Men det får vi ta en annan gång. Ha det gott! Hej!